Ja, som ni hörde så min presentation kommer handla om skyddet av samiska rättigheter vid gruvetablering. Och jag kommer prata först om vår huvudstudie. Den analyserar vilka möjligheter som samebyarna har att påverka svensk tillståndsprocess. Och det är den första systematiska studien som har gjorts av de möjligheter samebyarna faktiskt har att påverka tillståndsbesluten. Och det är en analys av både lagstiftning och myndighetspraxis, alltså både gällande rätt och det man kallar för law in action. Och över några år så har vi följt ett ganska stort antal fall, ni ser dem nedan, och de berör ungefär 10 samebyar. Vi har analyserat folkrättsliga dokument, nationell lagstiftning, framförallt minerallag och miljöbalk, förarbeten och rättsfall kopplade till det. Tillståndsbeslut och yttrande för de här fallen som ni har på vänster sida. Policydokument, till exempel Sveriges mineralstrategi och annat. Vi har gjort intervjuer med myndigheter, framförallt Bergstaten och länsstyrelser. Och vi har hållit 3 workshops med aktörer. Så det är en övergripande analys av tillståndsprocessen. Och som jag nämnde så är det minerallagen och miljöbalken som står i fokus här. Och det är viktigt att poängtera att den här analysen har skett utifrån ett samerättsligt perspektiv. Det är alltså de glasögon vi har studerat det här materialet utifrån. Och materialet är från 2010 till mars i fjol. Och det som är viktigt att veta är att den här studien också förklarar varför skyddet för samiska rättigheter brister. Och det här har heller inte gjorts systematiskt tidigare. Och vi måste ju veta varför, alltså var skon klämmer någonstans innan man kan rätta till ett problem. De forskningsfrågor som har guidat vår analys i den här huvudstudien är följande 4. Var i processen tas de beslut som är viktigast utifrån samebyarnas perspektiv? Och när och hur kan de påverka besluten? Vilket beslutsunderlag vilar de här tillståndsbesluten på och särskilt då miljöbedömningen? Och hur bedöms generellt samiska rättigheter i förhållande då till annan konkurrerande verksamhet? Det är här vi har de här avvägningarna och trade-offsen. Och frågan om varför då? Man måste titta på systemet. Det finns ett glapp i skyddet av samiska rättigheter mellan olika nivåer och mellan olika typer av lagstiftning. Den här bilden har vi i vårt papper, i vår huvudstudie här. Den är på engelska men jag tror att ni förstår den ändå. Den första nivån handlar ju om folkrätten. Och vi vet ju alla att Sverige inte har ratificerat ILO-konventionen 169. Och vi har heller inte direkt inkorporerat konventionen om medborgerliga och politiska rättigheter. Där artikel 27 särskilt skyddar då samers kultur i vid bemärkelse, alltså även näringarna. Så sammanfattningsvis så är det ett ganska svagt skydd från den internationella nivån och det ska ju ställas i relation till att Sverige säger sig vara ledande internationellt när det gäller mänskliga rättigheter. Våra resultat stödjer inte den här bilden. På den andra nivån så har vi ett skydd via framförallt rennäringslagen där renskötselrätten är ju skyddad som en civil rättighet och vilar på urminnes hävd som det står. Så att där är ju det en del av den nationella fastighetsrätten. Det är mellan nivå 2 och 3, där nivå 3 handlar ju om sektorslagarna, till exempel minerallagen och miljöbalken. Och det är här vi ser det största glappet. Det skydd som då finns i rennäringslagen har inte förts vidare ner till sektorslagstiftningen. Utan här betonas då snarare rennäringen som ett allmänt intresse. Det är inte rättigheten som sådant eller den samiska kulturen som står i fokus. Sen den fjärde nivån, det är myndigheternas tillämpning då av den här sektorslagstiftningen på nivå 3. Och som jag nämnde tidigare så är ju skyddet är ganska svagt här. Kajsa kommer att återkomma till det här i hennes presentation längre fram. Om vi går på resultaten då. Ja, det viktigaste beslutet för samebyarna är bearbetningskoncessionen. Där avvägning av riksintressen sker och den är ju låst i senare prövningar.
Och en bearbetningskoncession är ju förutsättningen för gruvdrift, men också för att få andra tillstånd som är nödvändiga. Och det är framförallt i miljöbedömningarna som samebyarna har störst inflytande över frågorna. Och det saknas konsultationer med staten i den här processen. Där regeringen tar beslut som tillståndsmyndighet så går ju regeringens beslut att överklaga, men det är en begränsad prövning via ett institut som heter rättsprövning som Högsta förvaltningsdomstolen tar. Prövningen är ju också uppdelad och vi har bland annat två miljöbedömningar, och den här uppdelade prövningen och miljöbedömningarna skapar en del problem. De kumulativa effekterna utreds inte tillräckligt och det finns en saknad av ett landskapsperspektiv. Samebyarna har ju väldigt stora betesmarker och det är mycket som händer på dem hela tiden. Generellt finns en dålig kunskap om samebyarnas markanvändning och deras traditionella kunskap värderas ganska lågt. Så sammantaget så finns det, det sker ingen helhetlig bedömning av effekterna någonstans under hela processen på grund av den här uppdelningen. Ett annat resultat är att de här trade-offs eller avvägningarna sker oftast till nackdel för samebyarna. Så som den gällande rätten är utformad i sektorslagstiftningen så väger samhällsekonomin tungt. Och det finns inbyggt i lagstiftningen ett förväntning om samexistens med gruvan. Och lagstiftningen gör det heller inte möjligt att neka tillstånd med enbart, alltså ett tydligt nekande med hänsyn till att det blir för stora effekter på samiska effekter. Och här får ni då minnas den här bilden som jag visade om glappen mellan olika nivåer där det då saknas specifika regler som direkt skyddar samiska rättigheter och samisk kultur. Och både Rasmus och Kajsa återkommer till den här förutsättningarna för samexistens. Slutsatserna då? Ja, våra resultat visar då att tillståndsprocessen innebär inte att samebyarna effektivt kan påverka beslut, att samiska rättigheter erkänns eller skyddas fullt ut och att alla effekter utreds, till exempel de traditioner, språk och rättigheter och dess effekter på längre sikt. Så det finns både brister i regleringen och i praktiken. Sen måste vi ju säga att det är många gruvbolag som gör mer än de minimikrav som finns i lagstiftningen. Till exempel så har ju gruvbolagen länge samrått med samebyar långt innan 2018 tills det blev ett lagkrav. Och man har utvecklat allt mer det man kallar för rennäringsanalyser. Och det här är jättebra. Men det visar snarare på att reglerna släpar efter när man uppfattar att man måste göra mer. Och det räcker inte att bara kodifiera det bolagen redan gör. Det finns andra problem kopplade till det och vi kommer återkomma delvis till det längre fram. Så det finns ett stort behov av att uppdatera lagstiftningen och här är i alla fall de som har svarat på enkäten. Det resultatet visar ju samma sak här. Det är många som uppfattar att det är nödvändigt. Och det handlar inte bara om att ändra minerallagen utan man måste titta på systemet. Och återigen, den här bilden med glappen är viktig att hålla i minnet för att förstå var skon klämmer. Men vi behöver också öka kunskapen om hur andra länder gör och även hur deras regler är utformade. Och här kan vi ta hjälp av fungerande lösningar eller få inspiration från andra länder. De behöver givetvis anpassas till det svenska systemet. Så då har vi kommit till den andra delen av min presentation, nämligen en jämförande utblick. Jag skulle vilja börja med den här bilden lite skämtsamt. Då är det ett samiskt barn här som säger att mamma, jag vill inte vara same här i Norge, ingenting är värre. Jo, du kunde vara född som dvärg eller utan armar eller utan både näsa och ögon eller vara född som same i Finland. Och här behöver vi byta ut det till Sverige eftersom vi pratar ju om svensk lagstiftning nu. Så det här är lite skämtsamt, men det finns stora skillnader mellan Norge, Sverige och Finland. Och vi måste komma ihåg att det handlar om samma näringar, det är samma urfolk, men med olika reglering. Vi har också ett förslag idag om en nordisk samekonvention. Och om den ratificerats så ger det ett minimiskydd
för samiska rättigheter och på sikt en harmonisering mellan ländernas lagstiftning. Och i den här nordiska samekonventionen så ligger också en konsultationsordning som förutsättning. Bara för att ge ett exempel. Och analyserar man då minerallagstiftningen i Norge och Finland så ser man skillnader här jämfört med Sverige. I Norge och Finland så finns det ett visst materiellt skydd av samiska rättigheter eller samisk kultur. Det är geografiskt begränsat till Finnmark i norra Norge och till samiska hembygdsområdet i norra Finland. Och vad innebär ett materiellt skydd då? Ja, de samiska intressena väger tyngre i vågskålen när man ska balansera och göra de här avvägningarna. Det innebär att det faktiskt i vissa områden kan bli ett nej till gruvan om effekterna, de negativa effekterna blir för stora. Att reglerna finns innebär naturligtvis inte att det här är oproblematiskt. Det är alltid svåra avvägningar som måste ske. Det finns också i de här lagstiftningarna processuella regler som säkrar inflytande och statens roll betonas här i förhållande till samerna som urfolk. Det finns särskilda bestämmelser utanför minerallagen då, om konsultationer mellan regering och de ansvariga myndigheterna och sametinget och samebyar då som är berörda. I Norge är det reglerat än så länge av avtal, det finns lagförslag och i Finland är det sedan länge då lagfäst. Och det är viktigt att det finns en balans mellan både materiella och processuella regler för bägge behövs. Sen nämner jag lite kort att den fysiska planeringen spelar en lite större roll både i Norge och Finland i tillståndsprocessen med de olika planerna. Och här påminner jag också om OECDs nya rapport om den fallstudie av gruvetableringar i Norr- och Västerbotten från januari i år. Där man så att säga, poängterar att det finns en brist av en strategisk planering i Sverige som försvårar den här planeringen helt enkelt och de konflikter som finns. Och slutligen lite grann om miljökonsekvensutredningar. De sker typiskt sett tidigare och är lite mer åtskilda från tillståndsprocessen än vad de är i Sverige. Och särskilt i den norska lagstiftningen så är det konsekvensutredningar. De är bredare än bara miljöeffekter. Så att de tar även upp sociala och kulturella aspekter av en till exempel då gruvetablering. Och zoomar vi in lite mer på Norges minerallag då och tillståndsprocessen här så det i Norge pågår idag en utredning av minerallagen och den ska vara klar ungefär till årsskiftet. Och en del av bedömningen är om skyddet som idag gäller i Finnmark ska sträckas ut till andra samiska områden utanför Finnmark. Så det återstår att se. Överhuvudtaget så är det en väldigt breda direktiv till den här utredningen och översynen och utredarna ska föreslå de ändringar som faktiskt är nödvändiga i förhållande till de folkrättsliga krav som Norge är bunden av. Så det handlar inte bara om ILO 169 här utan helheten. Sen så har Norge gett tillstånd till en gruva i Finnmark trots att det är eller där det då finns ett starkare skydd för samiska intressen och samisk kultur. Och det är Nussirgruvan. Och Nussir det är det största gruvprojektet i modern tid i Norge. Det är en koppargruva och en stor fyndighet. Och brytningen är tänkt att ske under jord. Så att här har Nussirgruvan då fått driftskoncession som det heter. Enligt minerallagen och andra tillstånd har också okejats. Bland annat miljötillståndet. Så det här exemplet då med Nussirgruvan visar ju på vilka krav som är nödvändiga för att man ska kunna ge tillstånd till en gruva i de här områdena. Och här har den norska regeringen då som är beslutande myndighet satt starka villkor för att skydda samiska intressen, renskötselintressen då framförallt. Där man anger att det ska vara stopp av verksamheten under kalvningsperioden 1,5 månad och under 4 månader ska det vara lägre aktivitet i samband med flyttningar. Och det är en sorts samexistens ändå
Men jag måste säga samtidigt att de renbetesdistrikten Fjättar och Falla är helt mot det här projektet och även villkoren som är satta. Men det är ändå principiellt intressant som gruvprojekt och därför jag tar upp det. Den här presentationen som jag har hållit bygger på de här referenserna och som Kajsa nämnde så kommer ni få ut dem. Den sista är inte publicerad än, men förhoppningsvis snart, som gäller Nussirgruvan och de samiska frågorna i Norge. Och helt avslutningsvis så tänkte jag lägga till en till skämtteckning som ni får läsa själva. Och där tänker jag avrunda. Så tack Kristina. Tack så jättemycket Kristina. Nu har vi tid om det finns några förtydligande frågor. Så kan vi ta några kort här via chatten. Så jag har koll på chatten om det är någon som vill fråga något kort. Det är någon som försöker att lyfta handen, men jag tror att just under den här stunden har vi tänkt att om det går att formulera frågan istället. Kerstin Andersson, jag ser att du lyfter handen. Kan du ställa frågan på chatten så kan vi ta den här via den kanalen och sen öppnar vi för diskussion. Det finns en fråga från Johanna här. Vilka aktörer genomfördes workshopsen med? Och det är ju nästan en fråga till mig för jag kommer att berätta mer om de här workshopen i min presentation. Men jag kanske kan kort svara nu att det var olika myndigheter, samebyar, SSR, Svemin och gruvbolag. Mer info kommer i sista presentationen. Vi har också en fråga. Jag lurer på hurdan du vurderar formuleringen från KMD om att delegera till parterna till att komma till enighet i Nussir-saken. Ja, just det. Jag kan nog inte kommentera det något närmare. Jag behöver nog fundera på den frågan. Jag vet inte riktigt om frågan bottnar kanske i att man så att säga att staten släpper ifrån sig ansvaret över konsultationerna då till parterna. Så att jag passar på den frågan. Om du kommer på någonting under Rasmus och min presentation när vi kommer till diskussionerna så kan vi ju återkomma kanske. Sen fanns det en fråga om slutsatserna. Vilka andra länder har fungerande lösningar gentemot urfolksrättigheter? Man kanske kan säga att inget lands reglering är ju helt perfekt, men det finns några där det fungerar kanske lite bättre i vissa aspekter. Och jag har ett annat projekt där jag tittar på British Columbia. Och de har ny lagstiftning som försöker implementera urfolksdeklarationen i större utsträckning för att ha ett mer samtyckesbaserat beslutsprocess där man försöker så att säga få urfolksgrupperna med och där man diskuterar ganska långtgående vilka möjligheter man har att försöka minimera effekter. Så det är väl ett sådant exempel, men de har problem med liksom tillståndsprocessen före det med prospektering och annat. Så att det går inte att säga att vi följer det här landet, utan det finns liksom pros and cons i flera länders lagstiftning. Tack Kristina. Vi har två frågor här. Jag läser dem högt, men jag tycker de här är lite mer diskussionsfrågor. Vi kan försöka hjälpas åt att komma ihåg dem och börja med dem kanske vid diskussionsstunden. Dels frågar Johanna V. Hur tror du att kommande konsultationsordning, om den antas, kan påverka situationen? Och Inger Anomma frågar. Tänker du jämfört med uttalandet från SIRD i fråga om att staten inte får delegera till parterna att komma överens? Det hade varit intressant att jämföra eller höra tankar kring de uttalandena i sådana fall.
Och sen, vilken, Katarina L, vilka tror du är de främsta anledningarna till skillnaderna mellan de nordiska länderna i den här frågan? Mm. Är det Kristina någon av de här som du gärna svarar nu och sen kan vi spara de andra? Ja, de är ganska stora, men till Johanna V kan jag svara väldigt snabbt. Jag försökte tala om i presentationen att konsultationsordningen, det är ju liksom förfarande bestämmelser där du släpps in i processen ordentligt. Men de garanterar ju inte att du får rätt i sak sen. Så att det är därför den här mixen mellan materiella och processuella bestämmelser behövs. Men jag tror absolut att det är nödvändigt med en konsultationsordning för att få ett reellt inflytande. Och att de diskussionerna förs med myndigheter och staten och inte bara mellan näringarna. Kanske innan vi går vidare, Kristina, kan du bara för de som är icke-jurister förklara vad är materiella bestämmelser? För jag tror vi alla förstår processuella bestämmelser. Det handlar om att kunna delta. Vad är materiella bestämmelser? Det kanske inte är lika kristallklart. Nej, jag försökte att säga lite kort om det mot slutet där. Men alltså, det handlar om bestämmelser som säkerställer när du liksom gör de här avvägningarna mellan olika intressen och olika rättigheter, så finns det ett starkare skydd för att säga nej till en gruva om effekterna blir så pass stora på just det här stället. Så då finns det liksom ett stopp där. Så att det blir mycket lättare att myndigheterna då tar ett beslut om att säga nej istället för att allting är uppe i vågskålen. Så vågskålen kommer att hänga längre ner för de samiska intressena, kort och gott.